Men vad fan? Jag har inte tid för det här. Nej. Hej! Hej! Drama. Drama, drama. Vi är tillbaka till hotellrummet. För vi tänkte så här... efter vi hade gått den lilla snisslade banan... så... så gick vi till Leicester Square och skulle kolla på biljetter. Och där var det svårt, mon tro. Fanns ingenting. Fanns ingenting. Så att nu har vi köpt dyra biljetter. Vi har gett upp hoppet om War Horse. Hellre än att gå på, stå en timme och köa och se någonting vi verkligen vill, så köper vi dyra biljetter på någonting som... ingen av oss vill se. Nej, jo, jag vill ju se det, men jag vill se en katastrof. Mm. Alltså jag vill se hur dåligt är det. Ja. Och det är ju... vi var på väg till och med att gå på Romeo och Julia, en ballettföreställning. Bara för att liksom, vi kan inte bara sitta hemma en kväll. Och så kom vi på att vi imponerar mer på folk hemma. Vi gör det här mycket för att imponera på folk. Om vi går och ser... Love Never Dies. Oh my god. Så vi köpte de dyraste biljetterna vi har köpt hittills. Vi kommer ju faktiskt att sitta bäst. Väldigt bra. Tydligast. Vi kommer alltså förmodligen sitta på tredje raden parkett. Folk vill verkligen inte se den här föreställningen. Nej, så det ska bli roligt att se. Väl, ja, roligt. Han är ju snygg, han som spelar. Karinja Lindro. Tyvärr så är han ju covered with a mask all afternoon. Ja, det. Ja, men han är ju Fantomen. Eller det vet vi ju inte. Vi har inte sett han än, så vi vet men inte. Men är Fantomen med ens? Fantomen, ja. Han spelar ju Fantomen. Men det stod ju någonting att de är på Coney Island och hon slits med två andra män den här gången. Ja, men Fantomen är med. Ja. Ja. Så det och... sen så... då hade vi köpt de biljetterna och så tänkte vi, nu okej, okay, vad ska vi göra? Och så var det så här, okej, okay, men vi kanske ska gå hem. Och liksom bara... Vi bor ju inom gångavstånd och vi går fort. Mm, när vi väl gör det. Ja. Det blir varmt. Och så kom jag säga, men gud, vi går hem till, och handlar lite mys på Sainsbury's. Så vi köpte... skulle ha liksom lite mat här ikväll. När jag kom in i trapphuset var det så att fan, det är inte... lampan har gått sönder eller är mörkt, liksom jag hittar inte att tända. Och då såg jag att det satt en bit tryckgrej i bakom en grej när man kommer ner på våningen som man inte ser i mörkret. Så när vi kommer tillbaka och handlar på Sainsbury's, kommer dit, så trycker jag på den här grejen. Då visste det att vad jag har sett är en sån här brand... larm. Så jävlar vad det lät. Brandlarmet bara gick i hela huset. Oh. Och jag sa, men vad fan, tänker vi få böta nu? Eller vad fan är det, utryckning eller vad är det för någonting? Så Magnus försöker ringa värden och... och så säger som, vad som händer så låtsas vi inte att det är vi som... vi säger, det är inte vi. Och det är typ vi de enda i huset. Ja. Det var ingen som sprang ut och var så här, gud, det brinner. Nej. Det var så bara, huset var bara tomt. Så förmodligen har de varit med om det här att folk har letat efter påknappen, lysknappen och så har de satt igång det här. Så det är nog inte första gången. Och det var väldigt skönt, för att vi hade ju precis kommit in och det skulle vara skönt att bara slappa lite. Precis, för först var vi såhär, men fan, vi bara tar på oss vackra och går. Ja, och så lämnar liksom det här. Det som att vi inte var det. Ja, men nu är det lite skönt. Är det en kaka till och sen går vi? Är det? Ja,